Ja, Ulf Mårtensson heter jag. Lastbilschaufför. Hedersmedlem i Red Farmers. Ja, jag som driver hela åkeri då. Farsan är skadad. Håller på med mycket här. Med administration och... Håller på. Det är mycket. Det är jävligt mycket om man säger. Sen farsan blev skadad. Han... Det var ju han när jag var ute och åkte. Det var en lång körning. Körde flis. Tänkte köra virke först, men det fick Dofen göra. Så vi körde flis ner till Sandviken. Tog en liten genväg, ja, men det är en bro där. 3,8. Får inte åka där egentligen, men jag tänkte ta fart, ja. Helvete alltså. Kila fast mig direkt. Klöv, hela jävla... Fy fan han såg ut lastbilen alltså. Det var ju... Farsan fastnade ju han då. Men det är därför han är sjukskriven nu. Jag har farsan som äger åkeri som jag kommer ta över sen. Dennis. Dennis Mårtensson. Kallar han för diskbröcka nu. Diskbröcka Dennis. Skaplig däck va? Pisstung i alla fall. Jag önskar att fan inte lyfta dem där. Ja, det här är verkstaden då. Poer på Meke. Mest Dofen. Så är det. Fritidsintressen har jag. Några stycken. Har inte så mycket tid men. Går väl på... Svenska Fönster Arena, koll på bandy. Pillen, polar han sa det. Snart är du hedersmedlem. Jag brukar komma på en massa hejaramsor åt dem. De är under utveckling om man säger. Det är liksom påbörjade ramser som man inte riktigt har satts i klacken om man säger. Hej. Men stort edsbefän, det är jag. Nej, men det är farsan jag som bor på gården här då. Dofen, anställd. Meker, grym. Men titta vet du, nu kommer han. Vad? Dofen! Dofen, kom hit med dig för fan! Ha! Vad jävla... Man skärpte! Man skärpte! Liv och filma för fan! Vilken jävel, nu gick han in! Nu gick han in, gå efter för fan! Dofen! Ha, snälla någon. Vilken legendan är Dofen då? Men snälla någon. Nu kommer hon. Patricia Nilsson. Ja, det är bruden. Eller ja, vi är väl inte riktigt ihop så med någon. Ja, vi brukar umgås. Tydligen när de ska få se på film och grejer. Men har vi inte tid? Dofen! Eller drar jag? Du får låsa och släcka då. Patricia här. Move time. Fan, jag är hungrig, ja. Du då? Nej. Ganska gött med lite fläskfilé och strips och chapianesås. Vad är det? Är det beasås? Nej, chapianesås. Gul. Ja, beasås. Vadå bea? Chapianesås heter det. Ja, vad ska vi se för film då? Jag skulle kunna tänka mig att kolla på Joker. Joker? Ja. Snälla någon. Ingen jävla clownjävle. Glöm det. Aldrig. Så urusla skådespelarinsatser. Jag har aldrig sett på maken för fan. Snälla någon. Det är väl fan bättre Hugh Grant att spela alla roller då? Nej, vi kollar på Star Wars. Nej, men det tycker inte jag riktigt om. Va? Ettan är ju totalmäktig. Va? Jävlar när R2-D2 rullar in i programmet alltså. Eller när Chewbacca vrålar på. Kan det låta som Chewbacca? Nej. Nej, men det kan Dofen. I alla fall på fyllan. Jävlar vad jag och Pillen skäms då. Vrålar in på pizzerian så... Dåre, dåre, dåre säger jag. Dåre. Jävlar, nu ringer jag. Tystna, tystna, det är Shakira, syrran. Ja, Duffe. Ja, men hej, det var Shakira det här. Tjena, Shakira. Du, jag undrar om du...
du kunde vara barnvakt ikväll och kört ihop sig på jobbet. Ja, det går bra det. Det går bra det. Kan du det med schysst? Ja, bra. Hej. Hörs. Ja, Shakira, syrran. Ja, jag ska sitta barnvakt. Jävlan tycker det är roligt att vara här, syrrans unga då. Ja, jävlan skrattar och vill aldrig åka hem. Hej tjejer. Hörrni, jag måste jobba ikväll, ja, tyvärr. Så nu blir det att ni får vara hos Ulf ikväll. Men det blir väl jättekul att vara hos morbror Ulf? Nej. Jo, men han har ju jättefina lastbilar och ni kan vara ute och leka. Det blir ju jättekul. Men det finns ingen wifi där. Ja, men nu har vi varit igenom det här. Nu blir det så här, så plocka ihop era grejer. Jag vill inte vara hos Pissulf. Ja, men kalla han inte Pissulf. Det blir kul det här, tjejer.